Ibland kan halsbrännan förstöra en hel natt. När det smyger sig på vill jag ha något som verkar på en gång. Pepsi Duo är den första tuggtabletten mot halsbränna som verkar både direkt och ända upp till 12 timmar. Pepsi Duo hjälper både snabbt och länge. Pepsi Duo verkar direkt och 12 timmar framåt.